Hallå, hur mår du idag? Som lovat min video på svenska. Hej och välkommen till min kanal. Jag blev tillsagd att göra en video på svenska, så jag gjorde. Jag fann det en utmaning, men jag fick det. Tror jag? Svenskarna är ett intressant folk och jag tycker om att prata med dem. Svenskarna är ett intressant folk och jag tycker om att prata med dem. Jag skulle vilja tala bättre svenska, så denna utmaning är bra för mig. Låt mig veta vad du tycker i kommentarerna nedan. Glöm inte att vilja dela och prenumerera. Som alltid, tack för att titta på. Tills nästa gång, adjö! Alan, så! Jag älskar dig väldigt mycket.